Okej, vi kör en gång till, utan nu nöller lite mer. Okej. Okej, ett, två, nej vänta, nej, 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 boms, bomsen. Okej, ett, två, tre. Göran Holm, Sveriges mäste statist. Lite väntan på DN. Jag har ju alltid varit hållit mig bakom. Jag har inte tagit för mig. Utan, ja. Så är det väl lite ägare nu. Är det något kaffebord eller någonting så väntar jag tills och så kommer fram. Men jag ska ha. Så att... Min svaghet att inte jag ringer, jag vet inte, jag tycker jag att jag stör. Om jag inte har något speciellt att säga, bara ringa och fråga hur mår du, det får vara. Men tankarna finns ju hos dem, vad de gör och hur de mår och sådana saker. Ska man ringa? Ja, det kan jag inte. Och sen går tiden. Så, en liten balja, men vi kokar tre gånger. Ja, när det inte är någon inspelning, för det kommer ju liksom klumpvis. Det kan vara tyst en vecka, då har man teatern, så ja. Så utan teatern så blir det tyst för länge.
Vi dansar med rullator, ringer och jag på, nere på Sergels torg. Nej, inte på plattan. Med stor sån här bergsprängare. Men den var rolig. Ja, den var kul. Ja, den var kul. Ensamhet är väl när, när man... dag ut och dag ut bara sitter och rullar tummarna och dagarna bara går. Ja. Jag känner mig så pass fri så att... jag kunde till centrum och ja, handlade mat för dagen då. Jag har barna som jag kan åka över till eller ringa. Även om det inte blir för ofta. Men. Så. Den valfriheten gör att jag inte känner mig ensam. Den kallaste utstateringen, det var på Brottsvåg en morgon. Jag tror att det var 17 grader kallt ute. Men då var man tvungen att sälja knark. Nej, köpa knark skulle jag göra. Inte Brottsvåg, jag var knarkköpare. Det var kallt.
bildlivet bakom skådelsen. Att det ska röra på sig där. Om det är en barmiljö eller restaurang eller någonting, så att det inte bara blir dött bakom det, att det är folk som rör på sig. Det där hade vi i en föreställning som heter Bänken. I den spelade jag pappa. Det här var väl ett spel om kärlek. Pepparkaksgubbe. Mellan bock och bluse. Ja, är det ledigt i kupén här? Jag ska till Norrköping. Ja, det här är ju skyddsänglarnas början och start. Alltså det, vi kan det här. Jo. Och om man bara har den inställningen att det här fixar vi. Det gör vi. Det gör då vi. Fixar det vi det. Ja, det gör vi. Absolut. Inga problem. Okay. Vi var på Hövdingagården, vi spelte revy. Kanske inte alldeles ny, men pigg och kry. Och kul det hade vi, vad tyckte ni? Fastän nu kilar vi och gör sorti. Det var på Hövdingagården, vi spelte revy. Kanske inte alldeles ny, men pigg och kry. Och kul det hade vi, vad tyckte ni? Fastän nu kilar vi och gör sorti.